Rätten, som det så fint heter, kommer påverka viljan att driva de här företagen och möjligen då begränsningar av vinstuttag? Ja, det är klart att om vi säger att vi kommer inte att sälja ut de stora regionsjukhusen, så påverkar det i förhållande till om borgarna säger att de är beredda att sälja ut varenda sjukhus. Mm. Stellan Skarsgård pratade för oss i söndags. Han sa så här: jag förstår, har aldrig förstått varför det är fel att Sverige äger, men rätt att Sverige ägs. Och precis så står frågan. Vi ska inte sälja ut det som vi har gemensamt. Det är våra gemensamma tillgångar som vi ska använda för jämlika och rättvisa villkor. Hur många av er har privat sjukvårdsförsäkring? Ingen? Var det rätt investerade pengar av regeringen att satsa 1 miljard på att bygga bort köerna? Ja, köerna är ju inte bortbyggda. Nej, men minska dem måste man väl säga. Det är knappt det. Det har blivit en statistisk förflyttning. Har de inte minskat, anser du, alls? Eller? Nej, man får ju ställa sin frivillig kö, och då räknas man inte som man står i en kö. Det behövs större resurser för att kunna bygga bort köerna och verkligen satsa på akutsjukvården, inte minst. Och de förslagen, det har vi. Tack så mycket, Peter. Nej, jag är helt nöjd. Jag är vi klara? Till det. Ja, tiden går så fantastiskt fort i den här kanalen. Ja, då ska vi berätta istället att ni är välkomna tillbaka imorgon tillsammans med Alliansen. För då blir det debatt mellan de här två blocken. Vi tackar er så hemskt mycket. Får jag säga bara en sak innan jag slutar? Det är nämligen så här att när jag var med i SVT så fick jag inte säga min sista replik. Och jag tycker det skulle vara väldigt kul om jag fick göra det nu. Därför att det är nämligen så här. Jag har nämligen varit tillsammans med min sambo i 8 månader. Lars Ohly har sagt något fantastiskt. I kvällsöppet skickar vi vidare. Helena Tekdal kommer ta hand om det. Vi ses imorgon. Hej då, vi ses imorgon. Han friade. Nej. Jo. Jag missade det.